Ja, jag står här på Björkelund, Naturskyddsföreningens fastighet mellan Halmstad och Simlångsdalen. Och tillsammans med mig här i naturen så står Anders Wirdheim, en välkänd Halmstad-ornitolog. Och idag så tänkte vi prata lite om flugsnappare och lövsångare och gransångare. Det är ju fantastiskt mycket svartvitt flugsnappare just på den här lokalen. Men så ser det inte riktigt ut överallt. Nej, verkligen inte. Svartvitt flugsnappare är en art som det inte går särskilt bra för. I alla fall inte här i västra Sverige. Kommer vi längre norrut i Sverige och över i östra delarna av landet så klarar de sig fortfarande ganska bra. Men här i Västsverige, liksom i Danmark och norra Tyskland, så har svartvitt flugsnappare gått tillbaka ganska kraftigt under senare år. Och just Björkelund är ett bra exempel. Här har vi ju statistiken sedan 1960-talet. Eftersom det har funnits en stor mängd holka på det här området. Holka som har undersökts i stort sett varje år. Mm. Och vad säger den utvecklingen? Ska man titta på något genomsnittsvärde för åren i slutet på 1900-talet och jämföra det med genomsnittsvärdet nu under 2010-talet, så har antalet flugsnappar ungefär halverats här. Och på i slutet på 1900-talet så hade vi några toppår här. Två år med över 100 par som häckade här. Så mest tror jag det var 107 par. Nu de senaste åren så har det legat på en 30-40 par. Och snittet då på 1900-talet var väl ungefär 80 par. Och nu ligger det på någonstans 30-40 par alltså. Så det är en kraftig tillbakagång. Och det är väl generellt så. Jag kom från inlandet och jag blev ju nästan tårögd när jag såg min första flugsnappare ute vid kusten. För att de finns ju inte så mycket ute i kustbandet. Så, om man tar Västergötland där jag kommer ifrån. Och där var ju ja, svartvitt flugsnappare var ju på, ja, för 10-15 år sedan i varenda trädgård. Mm. Nej, men alltså den har gått tillbaka. Och sen är det väl också så att den vill gärna ha lite torrare områden. Jag tror att nederbörden är ett visst problem här på västkusten, alltså att det är lite för fuktigt, det är inte lika mycket insekter, torrare marker har mera insekter, det är ett större födoutbud för dem. Men det, utan tvekan så är det ju så att det är ett bekymmer det här att flugsnappan går tillbaka, och det talar ju om att någonting har hänt i miljön. Pratar vi klimat eller pratar vi markanvändning eller? Det där är ju jättesvårt att säga, för att bilden är förmodligen väldigt komplex. Men vi vill ha enkla lösningar. Ja, och då tror jag att faktiskt klimatet säger nog en hel del. För om vi tittar på flugsnapparen så har den ju under årtusenden anpassat sin häckning till när det är som mest mat ute i naturen. Alltså ungarna behöver väldigt mycket mat under en period på ett par veckor. Ja. Och det har tidigare synkroniserats med när det är som mest sådana här småfjärilslarver. Alltså nattfjärilslarver som mätar och vecklar och allt vad det heter. Deras små gröna larver, de är som talrikast i juni månad. Eller har varit det i alla fall. Men i och med att lövsprickningarna har kommit tidigare och tidigare så har också larvtoppen förskjutits till ett tidigare. De är inte synkroniserade helt enkelt? Nej. Flugsnapparna kommer ungefär vid samma tid, kanske några dagar tidigare än förr, från Afrika. Och när deras unga nu behöver som mest mat, då har den här larvtoppen redan passerat. Och det kan vara en viktig orsak, alltså att flugsnapparna är en förlorare på klimatförändringen. Kan man se det på ungproduktionen också, att det är mindre antal ungar i holkarna? Ja, har det gjorts någon undersökning på det? Det har vi inte tittat på här, så det vågar jag inte uttala mig om. Men det är nog en rimlig tanke alltså att det är färre unga per par som blir flygfärdiga och att det sen har återspeglat sig att antalet par minskar. Vi har ju lite andra spännande arter som håller till just här då. Vi pratar ju lite grann om spännande, men gransångare, lövsångare, där ser man ju också en skillnad. Mm. Gransångaren är ju en fågel som har invandrat i Sverige och lagt i stort sett hela södra Sverige under sina vingar under de senaste 50 åren. Går vi tillbaka till 1970-talet så hade vi enstaka brohuvuden, kan vi säga, med sydliga gransångare som hade etablerat sig på Kullaberg och på vissa ställen i Halland och på andra platser i Skåne också. Men det var enstaka verkligen.
Idag är ju gransångaren en fågel som verkligen sätter sin prägel på landskapet med sin lite tjatiga sång. Chip-chap, chip-chap hela tiden. Och det måste vi väl säga då att det är två olika raser också. Ja. Vi har ju en nordlig och en sydlig. Så att ja, hade vi inte haft den nordliga gransångaren i Sverige så skulle den haft ett helt annat namn. Men gransångaren invandrade först i Sverige norrifrån via Finland. Och den vill ha frodiga miljöer. Och alla som har vandrat i en norrländsk skog vet att den domineras av torr tallskog. Och där det är lite fruktigare, där växer det gran. Och det är frodigt då. Och det var där gransången slog sig ner. Och där fick han sitt namn också då. Ja, precis. När den här sydliga underarten började invandra då, så sökte den sig till de allra frodigaste lövskogspartierna. Så i deras fall så är ju namnet väldigt missvisande. Men vad som vi också kan se när det gäller relationen gransångare och lövsångare, det är ju alltså att gransången stadigt ökar men lövsången går tillbaka här. Jag tittade så sent som igår på statistik över lövsångarens utveckling i Danmark. Och de danska punktinventeringarna som går tillbaka till 1975 visar en stadig nedgång för lövsångare. Det finns bara någonstans 25-30% så många lövsångare i Danmark idag som det gjorde för drygt 50 år sedan. Det är en kraftig minskning. En kraftig minskning, och samtidigt så har då gransångaren ökat. Och vi kan se tendenser till samma sak här. Och framförallt i varma, sydlänta partier. Jag har sett en inventering från Kullaberg som visar att under de senaste 50 åren så har lövsångaren stadigt minskat där också, medan gransångaren ökar. Och lövsångaren har helt försvunnit från de här varmaste sydlänta slutningen. Man kan prata om kalla och varma arter då? Ja, precis. Lövsångaren är en kall art. Den vill ha ett ganska kallt sommarklimat. Medan gransångaren är en varm art. Just en sån här morgon så skulle det är riktigt lövsångarväder. Vi hade ja, frost på morgonen. Det är lövsångarväder idag. Det är soligt och fint ute, men det är en bister nordanvind som jag till och med har gett frost under natten. Och jag mötte till och med en bilist som hade en snötäckt bil. Han måste ha varit inne i Småland någonstans. Ja. Men vi har väl andra arter också som man kan misstänka har varit gynnade av klimatet. Just där på Björkelund så pratar vi om brandkrona kungsfågel. Ja, inte alls långt från där vi står nu så har ett par med brandkrona kungsfåglar hävdat revir nu under våren. De kommer förmodligen att häcka här. Och det är ju en utav 7 arter och underarter som har, kan man säga, invandrat och etablerat sig i Sverige efter millennieskiftet. Så de övriga det är ägretthäger, toppskarv, svarthuvad mås, svarthakad buskvätta, vitstjärnig blåhake och trädgårdsträdkrypare. Och jag tror att man kan nog säga att samtliga de har gynnats av ett mildare klimat. Även toppskarven då, som en nordlig fart. Ja, den har ju invandrat från Norge till först till Bohuslän, och nu finns det några par även i Halland och i nordvästra Skåne i storskarvkolonier. Men om vi tittar på historien här under 2000-talet så ser vi att under de kalla vintrarna som var 2009, 10 och 10, 11, då gick toppskarven ganska kraftigt tillbaka. Men sen när det har blivit mildare vintrar så ökar den igen. Så uppenbart är den också gynnar på ett eller annat sätt av vinterklimatet framförallt. Ett varmare vinterklimat då betyder mer toppskarv. Ja, betydligt större. Bättre överlevnad. Högre överlevnad och det resulterar sen i fler häckande par längre fram. Så vi börjar se rätt stora förändringar i fågelfaunan som vi kan på ett eller annat sätt knyta till klimatet. Och brandkrona kungsfågel har man ju sett siffror som framförallt från Skåne då, som får den att baxna. Man nämnde väl 10 000 par i någon inventering. Ja, det var kanske lite överdrivet. 5000 par läste jag. Men om vi ser tillbaka så det första, allra första fyndet av brandkrona kungsfågel i Sverige, det gjordes så sent som runt 1960. En fågel som fångades på Ottenby fågelstation. Och sen hade vi ett par enstaka konstaterade häckningar på 1990-talet. Och nu så finns det brandkrona kungsfågel i stort sett överallt i södra Sverige. Där kan man verkligen säga att den som letar, den finner. Går man ut i skogen och letar efter BK, som vi brukar säga då, för enkelhetens skull, så hittar man en BK.
Det är inte alls så. Ja, jag höll en exkursion uppe på Skattared och stod och pratade om brandkrona kungsfågel. Och så jag plötsligt så sitter en och sjunger jämte. Liksom, det var väldigt pedagogiskt och där är den. Har du alltid sån tumme med? Ja, det var nog den enda tummen jag haft just på den exkursionen. För det var kallt och eländigt och ingenting, inte så mycket annat. Ja. Nej, men det är ju ett bra exempel på en art som plötsligt expanderar väldigt snabbt. Alltså, och vi ser ju liksom ingen annan rimlig förklaring än att det är klimatet som har gynnat den. Och vad kan man tänka sig? Kommer den fortsätta att öka? Så att ja, upp mot Mellansverige och... Förutsatt att klimatförändringarna fortsätter i den takt som vi har sett hittills så kommer den förmodligen att sprida sig norrut. Mm. Samtidigt så kommer vi ju att se att det är ju inte bara lövsångaren som missgynnas av detta. Vi har ju ett antal arter som till och med riskerar att försvinna från Sverige som häckfåglar eftersom de befinner sig på sydgränsen av sitt utbredningsområde. Vi har rödstrupig piplärka allra längst norrut i Sverige. Vi har snösparv i fjällvärlden. Mm. Där vi ser alltså att vegetationen kryper högre och högre upp på bergen och snösparven vill ju ha de här helt kala områdena. Försvinner de så försvinner livsmiljön för snösparven. Och det är ett antal andra arter som vi kan räkna med kommer gå tillbaka. Så det är inte bara positivt. Nej, och skillnaden är väl att minskningarna sker väldigt långt bort ifrån oss här i södra Sverige. Så vi noterar dem inte på samma sätt. Vi Nej. Får bara massa nytt. Men vi tappar det... ingenting, men det är värre för norrlänningarna. Nej. Ja, alltså vi bor nog i en ganska gynnad del av världen dessutom. Mm, alltså. Mm. För oss kommer förmodligen klimatförändringarna i alla fall att upplevas som i huvudsak positiva. Men i andra delar av världen så är de ju väldigt negativa. Och någonting som sällan pratas om, det är vad som händer i höglänta områden i tropikerna. Alltså till exempel i Centralamerika, Ja. Där vissa arter nu befinner sig på gränsen för vad de klarar av. De har fått tvingats uppåt och uppåt och uppåt för bergen. Och förr eller senare så tar bergen slut. Mm. Och då kommer de här fåglarna bara att finnas i himlen. Och här på Björkelund så finns det en hel del andra intressanta arter. Jag har förstått att ni har fått in göktyta, den kanske alltid har funnits här, men även trädlärka. Och jag fick rapport här om att det hade funnits orre också på de här Ja. Nyöppnade markerna. Ja, alltså det är rätt fantastiskt alltså att se att de arbetena som Björkelundsgruppen har gjort här med att återställa landskapet till ett gammalt odlingslandskap har gett effekter på fågelfaunan. Jag vet att när man gjorde den allra första inventeringen här 1960 eller 61, det var precis som donationen hade genomförts, då fanns det trädlärka här. Det var ju en fågel som också kallades för torparlärka, för den fanns på de här små fattiga, magra skogsbetena och åkrarna inne i skogsbygden. Den försvann sen ganska snabbt på 60-talet, men nu är den tillbaka när man har återskapat en ljunghed här. Och det var också där som det sågs en orre nyligen. Och sen, göktytan är ju en fågel som hör hemma i de gamla naturbetesmarkerna. Den lever på tuvmyror. Och tuvmyror hör naturbetesmarker till. Det är ingenting som vi hittar på de här moderna betesmarkerna som är gamla åkermarker nere på slätten. Där finns inga tuvmyror. Men... Jag tänkte på just göktyta, för när jag växte upp, vi hade en trädgård. Vi hade alltså häckande göktyta i våran trädgård. Mm. Och det kan ju bero på att det var väldigt dåligt ansatt med gräsklippar och så. Men känslan är att den måste ju ha varit vanligare förr om de häckade i en vanlig villaträdgård. Den var mycket vanligare förr. Och då fanns det ju naturbetesmarker över hela landskapet. Mm. Över hela södra Sverige fanns det ju gott om naturbetesmarker. Och jag kan tänka mig att de producerade ett överskott av göktyta. Och det här överskottet det spred sig sen till mera marginella marker som trädgårdar till exempel. Men sen beståndet minskade på grund av att naturbetesmarkerna försvann den ena efter den andra. Så fanns det inget sånt här överskott. Och då märktes tillbakagången först på de här marginella markerna. De försvann först från trädgårdarna och sen ute i landskapet i övrigt. Det var en av de stora barndomsupplevelserna att höra de här ungarna i holken.
väldigt mekaniskt lät det när de tiggde. Och, så att det är ju en favoritfågel. Ja, det kommer jag också ihåg. Vi hade också det i vår trädgård, häckande. Och vid ett tillfälle så var det en unge som inte var riktigt flygfärdig som hade hamnat på marken. Och när vi stod och höll den i handen och den började snurra med sitt huvud, det som har gett den namnet den svenska ormhalsfågeln. Det var en bild som satte sig i minnet, alltså, som jag minns fortfarande än idag. Ja, och där var det slut på del 1 från den här utsändningen från Björklund. Om ni vill så kan ni fortsätta lyssna på oss, för vi kommer att fortsätta spela in, så att inom kort så kommer det en spännande del 2 från Björklund utanför Halmstad.